Ja, det är David som har gjort den. Alltså jävla bra. Alltså David, jag älskar dig. Jag är arbetslös och jag har väldigt mycket fritid. Hire him! Han är bra på allt. Bara lite att jobba. Hear ye, hear ye. Snart är första maj. Hear ye, hear ye. Jag nalkas nästan åt. Åh, snor mitt vatten. Ja. Vill ni höra till låt? Ja. Vill ni höra? Ja, men då kör vi en till låt. I'm not gonna lie, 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 I'm not gonna l
nästa låt, vår näst sista låt. Ja. Alla redo? Ska vi spela en låt? Ja, okay. Vet du vilken låt? Ja! Ja, jag är säker, nu kör vi! Det blir rock and roll. Det blir rock, grabbar. Gud, vad är trött.
är Janne på sång. Yeah! Ja, det är faktiskt kul. Jag fattar inte att han är nervös. Det är kul. Kom och se oss på Gullepunken i maj. Ja! Med Milla Stalkers och Lastkar 14 bland annat. Ja, yeah. Så, fuck you. Ja, så kom och se oss då om ni vill se oss igen. Alltså, ni behöver inte, men det hade varit trevligt.